Assalamu alaikum, hürmetlik namoyish ahli. 2009-yili Ürümçining ko'chalarida Xitoy mustamlik alvastilari tarafidan aqtirilgan qonning shu qonliq vaqaning 7 yillik munosabati bilan Shvetsiya parlamenti oldiga yig'ildik. Gerçi sanımız az, kilovatkan adamlar az, bozumu 35 milyon xalqning erkinlik iradesiga, zulmga qarshi iradesiga, mustamlikka qarshi iradesiga vekillik qilib, ishinglarni tashlab, mishaga alohida vaqtinglarni ajratib kelganliginglarning o'zi zo'r bir utuq. Hazır meşede ruhi ölüp ketken yoki azadlık, mustaqillik arzularını unutup ketip iş bilen meşgul olup kalgan yoki ağrık sebebinden bir yere kelenmey SMS ve telefon yollagan barlık kırındaşlara vakaleten biz miyede Xitay mustamlikisiga yok, Şarkı Türkistan'ın azadlıkıga ha, Şvetsiya Xitay mustamlikisiga yo'qda Xitay mustamlikisi bilan savdo aloqasini uzib boyqut qil, inson haqlariga ko'z yumma, iqtisodni deb Xitoy kommunist alvastinlarini diktator deb atashdan voz kechma degandek shuarlarni Shvets xalqiga, Shvetsiya parlamentiga, Stefan Löfven efendiga mikrofonimiz orqali yetkazish uchun bu yerga jam bo'ldik. Biz bu yerda ingliz tilida, shvets tilida Stefan Löfven efendiga, Shvetsiya parlamentiga, 9 milyon shvets xalqiga, shundaqla dunyoda yashayotgan erkin xalqlarga, inson haqlari tashkilotlariga xitob qilib yozgan shvets tilida bayonotimizni Shvetsiya Uyg'ur ma'ruf uyushmasining bosh kotibi Nijat Turg'un o'qib etdi. Qani Nijat Turg'un, marhamat. Hej allihopa. Välkomna till demonstrationen till minnet av 7-årsdag av den 5 julis Urumqi-massakern i Östturkestan. Precis för 7 år sedan, idag genomförde Kina ett av mest barbariska folkmord mot uigurer i staden Urumqi i Östturkestan. Som ett svar mot Kinas massaker står vi här tillsammans och är enade att vi är mot Kinas förtryck av massaker och fortsatt ockupation i Östturkestan. Vi har inte glömt den dagen och kommer aldrig att glömma bort det. Den 5 juli 2009 200-tals uiguriska män och kvinnor och barn fredligt samlades i Folkets torget i Urumqi för att protestera mot regeringens passivitet under en dödlig attack mot uiguriska fabriksarbetare i Shaoguan, Guangdong-provinsen. Tyvärr besvarade kinesisk armé, polisen och underrättelseofficerer demonstranter med skarp ammunition, precis likadan som Tiananmen-händelsen 1989. Historien upprepar sig. Diktaturen gör samma misstag. Till följd av Kinas agerande skördades cirka 1000 uigurernas liv. Några tusentals skadades och arresterades. Till och med försvann spårlöst. Uiguriska familjer i Östturkestan fortfarande undrar om ödet för deras anhöriga 7 år efter att den staten med våld lägger ner i fredlig demonstrationen den 5 juli 2009. De vet inte om sina nära och kära är döda eller levande. Det är en psykologisk plåga som straffar oskyldiga uigurer trots att den kinesiska regeringen skulle kunna ge ett sken av nedläggning, men en öppet redogörelse för händelserna den 5 juli och den hänsynslösa tillslag som följde. Det är viktigt att internationella samfundet att upprätthålla trycket på Kina för att dessa familjer får ett svar från kinesiska regering som verkar tro att de är över ansvarighet. Som historien har lärt oss är bara möjligt
konfliktlösning när statligt ansvar för brott mot mänskliga rättigheter erkänns för att förövarna ställs inför rätta. Men eftersom Kina ger sig ut på att en ny våg av hot mot uiguriska folket, den här ser utsikten så långt bort som någonsin. Ytterligare oroande aspekter av den 5 julis gripande finns rapporter om minderåriga godtyckligt fängslade, torterade, dömts eller helt enkelt försvunnit, vilket sätter Folkrepubliken Kina i strid med sina skyldigheter enligt konventionen om barnets rättigheter, särskilt artikel 37. Sedan 5 juli 2009 har kinesiska tjänstemännen sparat några ansträngningar för att tysta och skrämma uiguriska röster om oroligheter, har aktivt försökt undertrycka informationen som motsäger sig den officiella berättelsen, förutom en överträffad 10 månaders kommunikation och blackout. Hårda straff för uiguriska webbmasters, journalister och stöd och offentliga insatser för att hantera och kontrollera informationen som kommer ut från regionen. Förhållandena i Östturkestan har tydligen försämrats sedan 5 juli 2009. Incidenterna och våld har ökat markant och trovärdiga rapporter har framkommit att utomrättsliga avrättningar av uigurer sker dagligen. Den 23 maj 2014 meddelade den kinesiska regeringen ettåriga antiterrorkampanjen. Utländska media citerade att Jiang Chunchen, den kinesiska partiledaren i Östturkestan, som offentligt meddelade att allt motstånd kommer att tystas med okonventionella åtgärder. Uiguriska utbildningsförening känner en förestående oro om en omfattande och utomrättsliga metoder. Sedan den 23 maj har kinesiska myndigheter följt igenom ett nedslag och kinesiska och utländska medier har rapporterat om en rad regioner bred kulturrevolutionen i stil, massrättegångar, dödsdomar och avrättningar. Alla ovanstående åtgärder genomfördes i mindre än 6 veckor, indikerar att ett utbrett och eventuellt godtyckliga tillslag pågår i Östturkestan. Med tanke på den hastigheten och atmosfären av vedergällningar i regionen, dessutom Kinas brist på en öppenhet, så kallade terroristärende och sammanblandning med fredliga olika tänkande och våld är att ringa till oro över legitimitet i aktuella nedslag. Uiguriska utbildningsförening tror den pågående tillslag visar att den kinesiska regeringen inte har lärt sig från den 5 juli 2009. Istället för att lyssna till legitima klagomål från uiguriska folket, lösa spänningar mellan etniska grupper i Östturkestan genom dialog med den uiguriska folket, har kinesiska tjänstemännen tillgripit till rädsla och hotelse. Uiguriska utbildningsförening ber den internationella samfundet att uttrycka oro över den ettåriga antiterrorkampanjen och söka garantier för internationell standard för rättssäkerheten följs i alla straffrättsliga åtgärder. Därför bör världen veta om den brott mot mänskliga rättigheter mot uigurerna och avslöja och vända den kinesiska regeringens skrämkampanjen mot ett fredligt folk. Här uppmanar vi att med djup ödmjukhet med den internationella samfundet, svenska regering och riksdagens partiet att avfärda den kinesiska regeringens påstående om att uigurerna är terrorismen. Vi ber er att uttrycka allmänhets oro om intensifiering av förtrycket mot uiguriska folket. Såvida oron är förestående kommer den internationella tystnaden innebära att för kinesiska regeringen som ett grönljus för att stärka sina kränkningar av uiguriska mänskliga rättigheter i Östturkestan. Tack för mig och allihopa. Sina dödare! Sina mördare! Sina terrorist! Sina diktator! Sina diktator! Sina fascist! Sina fascist!
Kina faşist. Sverige gira. Sverige gira. Sverige gira. Och våga säga Kina diktator. Våga säga Kina diktator. Chinese ambassador Chen Yumyang. No, we want to get Eastern Turkestan freedom. We need självständighet. We need China must go out from Eastern Turkestan, Xinjiang. Yes. Biz mana Xitoy kommunist alvastilarning Stokgolmda turish elchixonasidan oldida turyapmiz. Biz qo'ng'iroqni besib Beijingga topshiradigan xatimizni berishni aytgan bo'lsakmi, biz viza olmaymiz. Shariqni erkinlikni og'ili keldik desak biz tushunamadik deydi. Sizlar Xinjiang deb ataydigan sizlar besib olgan ya'ni. Biz erkin qilg'ili keldik. Bu xatni Beijingga yetkazamiz desam, bu xatni Beijingga o'zingni bevosita avatishingni kerak, biz ololmaymiz. Dedi, endan keyin mayaga chiqinglar desam biz chiqolmaymiz. Biz viza berdigan ya biz Beijingga bimi deyolmaymiz. Zuvanimiz g'achibulab qolgan. Bu masalani uqmaymiz deb xursandlik qilib turib oldi. Ammo bu Xitoy elchixonasi bu yerdan bizni o'g'irlikcha kameralarga tortib, tahdid qilib degandek ishlarni qilyotdi. Biz bundan qo'rqmaymiz, chunki bizning da'voyimiz haqiqat. Sharq Turkistondan Xitoyning chiqib ketishini talab qilishimiz, tinch yo'l bilan chiqib ketishini talab qilishimiz bu bir haqiqat. Sharq Turkiston bizning Xitoylarga tava emas. Bu da'voyimiz haqqoniyat da'vo. Buni Xitoy yutib ketolmaydi. Bugun beridi, ati beridi, ati bermasa o'gun chuqur majburiy bu rayondan chiqariladi Xitoy. Unda bo'lsa biz bu xatni o'sha Xitoylar qo'rqinchoq Xitoylarningki xat sanduqiga otimiz mana. Алло, Al Yunus. you don't stupid girl. Dronga bak ket. He? We will have free head. We will have free head. وارحمنا لنكون من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah bu şeyge bizdenki kıymetli vakitten çıkıp kelgen barlıq kıymetlerimizdenki her ağın kademlere geçen hasret ecel tafılığını ya Allah. Hata seferlik afı kılığını seni ya Allah. Ya Allah sen bu milletke sen yardım kılığını ya Allah. Ya Allah sen bu milletke uygunuş signalı bergini ya Allah. Ya Allah bu milletin bir kelime bir yol üstüge cem kılığını ya Allah. Ya Allah sen bu milletin arasındaki boğan pisne pasatlarını sen yarak kılığını ya Allah. Ya Allah bizlerdenki kutsağın hata seferliklerimizden sebebini yaxşı kişilerin sen azaltmağını ya Allah. Yaxşı kişilerle sen imtihan kılmağını ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana fil ahireti hasana ve qina azabannar ya erhamer rahimin. Kelgen her bir qadamınıza Cenab-ı Allah ecr ata qilsin. Yetinglarga muborak bo'lsin. 5-iyul irqiy qirg'inchilikda shahid bo'lgan shahidlarning oila to'g'anotlariga Cenab-ı Allah sabr ata qilsin. Ularning mushu qayg'uli kunlarda xushalligini qayta Cenab-ı Allah esga keltirib bersin. Yana qayta ikkinchi qatimliq namoyishda ko'rishgacha Allohga omonat.